rättegången som jag påstod var ju oerhört viktig för att få fram sanningen, därför att vi fick under tiden domstolen och koncessionsnämnden att besluta att bolaget skulle undersöka.
Det är otroligt hur effektivt det går när man har rätt maskiner. Den får plats, det är en bra storlek på skopan, men gud vad den är känslig i hydrauliken alltså. Det är jättesvårt att vara mjuk. Och liksom, så fort man rör den lite grann så bara... Ja, så det gäller verkligen att vara... Ha lite fingertoppskänsla här. Men det går bra. Du, titta, jag har knappt kört en halvtimme här nu. 45 minuter och... Jag har väl gjort mer än en tredjedel. Det som kommer ta tid är hörnen framförallt. Och så. Men det här blir jättebra. Thank you.
Thank you.